över till några andra ungdomar med framtiden framför sig. Det är så att varje år så brukar vi lyfta fram någon ung talang från regionen. Och i år så är det till och med så att det är två ungdomar som kommer få ett stipendie av oss. Och årets talang i Sparbanksmiljonen då, år 2012, går till en kille och till en tjej. Och den första motiveringen lyder som så: trots sin ringa ålder är han välmeriterad med flera mästerskapsmedaljer av ädel valör. Nu har han dessutom kvalificerat sig till årets Paralympics. Och det är en otroligt duktig bordtennisspelare här från Arboga som heter Emil Andersson. Varsågod. Stort grattis, Emil. Nu är det så att förutom den här fina glasstatuetten så kommer du också få ett stipendie. Vi hjälper dig lite på vägen. Vi vet att det är väldigt kostsamt att idrotta på den nivå som du gör. Så att du får en check på 12 500 kronor. Ett stort grattis! En annan ung talang från regionen som gjort stort intryck på förbundskaptenen. Hon är ett framtidslöfte och har redan landslagsmeriter. Fotbollsspelaren Adelisa Grabus. Ja, ett stort grattis även till dig, Adelisa. En glasstatuett. Och sen så är det så att det finns också en första vinnare i det här gänget som har vunnit det dubbla, nämligen 50 000 kronor. Och jag hoppas att vi, när vi ändå befinner oss i hans bostad, att vi har Gustav Vasa här. Kan han finnas här? Årets kulturpris. Ja. För ett engagerat ideellt arbete med att utveckla en attraktiv mötesplats beläget naturskönt vid Mälarens strand på kunglig mark med historiska vindslag. Ja, jag är med där också naturligtvis. Årets kulturpris tilldelas Kungsörs hembygdsförening. Stort grattis! Ja, Gustav, kan du bidra med en motivering? Det kan jag mycket väl göra. För det godhjärtade initiativet att ge barn i vår region möjlighet till en värdefull avkoppling, glädje och en positiv upplevelse under sommarlovet. För genomförandet av en sommarlovsresa år 2012 för 150 barn tilldelas priset för årets goda gärning till Rädda Barnen. Ja. Gratulerar. Motiveringen till årets trygghetspris lyder: för ett förebyggande arbete mot våld, ett projekt med målsättning att minska ungdomsvåldet och därmed minska antalet brottsoffer. Projektet genomför föreläsningar för alla regionens skolklasser i årskurs 8 för att öka insikten om våldets negativa konsekvenser. Så årets trygghetspris tilldelas Brottsofferjouren i Västra Mälardalen. Stort grattis. Där är glasstatuetten och en prischeck på 25 000 kronor till Brottsofferjouren. Kör inte hem själv, va? Det såg lite vingligt ut där. Ja, ett jättestort grattis. Ett originellt pris. Och du är ju himla häftigt klädd också, måste jag säga. Häftiga skor. Ett stort grattis. Du är innehavare av den häftigaste orangea bilen i hela Västra Mälardalen. Hela världen i princip. Ja, stort.
grattis. Fredspris utdelas alltså Mekens vänner för kultur, skulpturprojektet P12. Årets idrottspris för att handikappanpassa bangolfanläggningen i Köping tilldelas Köpings bangolfklubb. Här får du en glasstatuett, specialdesignad, för att uppmärksamma era framgångar. En stor och varm applåd till ett av våra framgångsföretag i regionen, Nordic Cooling Solutions. Jag hade fel. Åh, vilken underbar dröm.